Klart. Ett. Två. Kör. Tre. Keep Flying Rapida tar hand om ledningen för Christian Persson. Två Sorifrö finns som andra häst just nu i rygg på ledaren. Fem Abracadabra VV provar framåt. I tredje spåret ser vi nummer sju, Ciklone Tav. Då är det två Sorifrö som finns som första häst i tredje spår. Leder gör Keep Flying Rapida. 2,60 är loppet. Vi har kört ungefär 300 meter. Den är Sorifrö. Och Peter Arnqvist tar över ledningen. Som första häst i andra spår, Abracadabra VV. Andra utvändigt Ciklone Tav. Tredje invändigt för nummer 10, Titan Face. På gång via tredje då, nummer 4, Epic Latier. 500 meter gick på en 21,6. Det vart markförlust i start nummer 12, Hole-in-One Pepper. 1900 meter kvar till mål. Fjärde utvändigt 9, Mozart Kugel. Femte utvändigt 11, Oscar Run. Sjätte utvändigt 6, Vaiana Hjärtorp. Femte invändigt efter Titan Farfetch. Fältet avslutas på innerspåret av 8, The D-Red. Sorifrö och Peter Arnqvist kommer upp till 1000 meter på 1,21,0. Femtonhundra meter kvar till mål. Sorifrö, Peter Arnqvist. I rygg på ledaren 4, Epic Latier, Elias Karlsson som först häst i andra spår, Abracadabra VV. Andra utvändigt Ciklone Tav och Salvatore Fior. Tredje utvändigt Mozart Kugel, Jörgen Åsén. Fjärde utvändigt 11, Oscar Run. Femte utvändigt Vaiana Hjärtorp. 1500 meter går på 1,20,4. Det är inte vrålsnabbt direkt, säger jag med ett varv kvar till mål. Peter Arnqvist har fått bestämma tempot där framme med Sorifrö, en treårig hingst efter Wishing Stone. Har på utsidan Abracadabra VV. Den är efter Prince L. Kajsa Ljunghage kör den hästen. Ner som tredje på innerspår nummer 9, Mozart Kugel och Jörgen Åsén. Andra utvändigt för treåringen Ciklone Tav och Salvatore Fiori. Rygg på ledaren ser vi Epic Latier. Galopp i kön för Keep Flying Rapida. 2000 meter. 1,19,1. 5,50 kvar till mål för Sorifrö och Peter Arnqvist. I tredje provar nummer 7 Ciklone Tav och Salvatore Fiori. Med i angreppet nummer 10 och Titan Face som andra häst i andra spår. Två, Sorifrö leder med någon eller några längders ledning när vi har 350 meter kvar till mål. I rygg på ledaren ser vi fyra Epic Latier. Ciklone Tav försöker. Titan Face försöker i tredje. Men det är klart grepp för Sorifrö när vi är inne på upploppet. Provar via stretchen gör då nummer 9 Mozart Kugel. Två, Sorifrö. Han gör segergest redan nu. Den gode Arnqvist i dagen iklädd rosa tävlingsdress. Så vinner två, Sorifrö med Peter Arnqvist. Diskvalificerad nummer 3, Keep Flying Rapida.
Då har vi resultatet klart i lopp 10. Här segrade nummer 2, Sorir Frö, Peter Ahnqvist. Tvåa blev nummer 4, Epic Latier, Elias Karlsson. Och tre blev nummer 9, Mozart Kugel, Jörgen Åsén. Hallå, Fröle. Hallå, du får hålla mikrofonen själv. Har du längtat efter mig? Ja, jajamensan. Ja, du kan stå vid silvertejpen där. Ja. Grattis. Tack. Det var snygg jacka. Sexigt, va? Det är kanske inte det adjektivet jag hade valt att använda, men jag tyckte den var snygg. Fin färg. Ja, den ser lite fransk ut. Ja, lite fransk. Titta på tavlan där. Det är ju hur fort du kör det. Skäms ja, du då? Ja, jag skäms nästan. Du gör det, va? Ja. Men det gäller ju att vinna. Vad hade du gjort om du körde någon annan häst i loppet? Hade du ökat tempot och gått fram och liksom pressat på dig? Ja, det borde man göra om man hade haft häst i det. Vad visste du om den här? Nej, jag visste han var bra sist ju. Och att han är såld. Någon lycklig ägare har fått köpa han nu. Han är såld? Jag tror han såldes nu i veckan, men det står väl inte där. Men... Jaha. Så var sista starten för Jerry. Vad har den nya ägaren att se fram emot då? En jättefin häst. Travsäker, stark, fin att köra. Bra på alla sätt. Vad tror du hästen tycker om dig? Jag tror han tycker jag är jättesnäll. Jag ryckte inte ens tussarna på honom. Jag slog aldrig på honom heller. Nej, härligt. Grattis! Tack så mycket. Sorir Frö och Peter Ahnqvist vinner Lördegårdsin Reders Körsson-serie den 9:e omgången. Och det var allt vi hade för idag. Ahnqvist som dessutom bjöd på en härlig segergest upploppet ner. Nästa tävlingsdag är torsdag den 7.